Motvilligt så tittar man sig igenom en hel säsong. Det är helt sjukt. Det blir lite ragebait i tv-serieformat. Jimmy, längtar du efter en ny start i september? Jag är faktiskt så klar med sommar. Jag vill sätta på mig kläder. Jag vill göra saker. Vara liksom lite fräsch. Du bär Uggs. Ja. Måste jag ändå föra till protokollet. Det är ju lite höstigt kollat. Men jag tycker också att du gör det på ett Bella Hadid-sätt. Som är att man gör det med shorts. Jag känner liksom att det här är lite, vad heter han, Shia LaBeouf, när han typ har tappat det. Ja, precis. Jag känner det som att tappat det. När killar har på sig Uggs är det liksom typiskt att så här, nu är det illa ute. Ja, det är en bra stil tycker jag. Eller hur? Det är också ny start, måste vi säga. För den här showen, POV heter den, står för Point of View. Också, uttrycket ingen kan använda på sociala medier. Nej, jag vet. De fattar inte hur det funkar. Ingen bryr sig om vad det betyder egentligen. Nej, det är bara liksom en kul säg mer. Låter ungt. Det står ju också för, insåg jag, alltså i efterhand, efter att namnet var satt, för podd och video. Vilket ju detta är! Så smart. Man lyssnar med sina små öron. Man tittar med gluggarna. Hur underbart. Jag heter Helle Sjunnesson. Hej och välkomna. Programledare den här lilla showen. Och vid min sida har jag idag dig, Jimmy Go. Hej. Hej och varmt välkommen. Tack så mycket. Kan inte du bara, alltså det är så jävla hemskt att man ska presentera sig själv, eller? Alltså, men du får nästan bestämma dig vem jag är. Ja, men vem är du då? Alltså, jag håller ju på med matlagning, en del av L-familjen. Skriver böcker, gör tv. Sen så tycker jag ju också om populärkultur, vilket är förmodligen anledningen till att jag sitter här. Alltså, till stor del. Ja. Men också för att jag vill äta din mat. Det ska vi se om vi kan ordna. Okej, vi har ändå på G. Nu presenterar du dig själv jättebra. Ja, men då har vi det gjort, eller? Ja, okej, men om jag ska presentera mig själv då. Så heter jag Helle. Och jag jobbar också på L. Bland annat. Mm. Och jag gillar populärkultur. Och samtid och trender. Och allting som är på internet. Mm. Det var den presentationen. Jimmy, kan jag få fråga dig? Mm. Vad liksom tittar du på, lyssnar på, läser just nu? Det har varit otroligt mycket brat i hörlurarna den här sommaren. Ja, det är basic på sätt och vis. Men det går inte att komma undan. Men är det inte också underbart när man kan få hoppa på en trend och bara känna så här, nu bara är vi tillsammans. Vi lyssnar på de här låtarna. Det är liksom en gemensam upplevelse. Ja, vi drar samma skämt. Och jag måste erkänna att i början så tyckte jag att det var världens jobbigaste album. Ja, det är ju väldigt, det är festmusik. Det är så sjukt hetsigt. Och sen så gick det någon vecka och det var allt. Det är det enda jag kan liksom. Jag vet. Men den är ändå stark, alltså plattan. Ja. För att jag tycker att det liksom finns en bra kombination som jag tycker att man kan relatera till mellan typ så här, jag älskar att festa, och sen är det också så, jag vet inte om jag vill ha barn. Jag är sårbar, jag känner mig osäker. Och sen så är jag bara, jag är coolast i världen. Vad är meningen med livet? Ja. Och sen, let's fuck it up, DJ Booth. Som vi alla är egentligen. Alltså, right? Vet du vad? Flerdimensionella. Ja. Men Brett Summer, slut. Ja, Charlie XCX har ju själv förklarat att Brett Summer är slut nu i september. Och hur uppfriskande är det inte att någon faktiskt själv bestämmer att nu tar vi död på det här? Nej, men jag älskar det. Ja. Också så kul att man bara så här, men precis, att hon som artist som är den som har mest att vinna på att Brett bara fortsätter. Mm. Så vet ni vad? I'm done. Det är klart. Det är ändå kul. Och jag tror också att det är liksom så här, det är lite skönt att det här inte fortsätter i all evighet. Verkligen. Jag har ju försökt. Man orkar inte. Jag har verkligen försökt festa nu. Ja. Alltså heavily inspired av Brett. Ja. Men jag orkar ju inte det. Nej, men jag var på en fest nu i helgen. Ja. Skittråkigt. Hur mår du? Faktiskt mycket bättre än vad jag trodde. Okej, framgångsrikt. Men det var inte värt det. Nej. Jag hade ju som en mål att jag skulle vara ute längre än till 11 i sommar. Ja. Och det var liksom jättesvårt att uppnå det målet. Alltså lite pinsamt svårt. Så att jag känner mig också ganska glad att Brett Summer är över. Det var en underbar tid. Musiken lever vidare. Nu är det dags för matlådor, rutiner och fixa hemma. Och Uggs. Ja. En grej som jag vill berätta för dig är att jag har kollat på SVT Edits lilla dokumentär Short King. Berätta. Känner du till fenomenet? Ja, jag är för Short Kings. Ja, men 100% jag med. Jag är också en tall queen. Vad kallar man långa tjejer? Vet du vad? Ingenting. Nej. För att vi inte knyter upp hela vår identitet i att inte vara medellängd. Men med det sagt, alltså Short King skulle jag säga handlar ju väldigt mycket om att vara en man som är under medellängd, men som inte typ
lider av det. Många som kan äga det. Som äger det, ja. Och så här, jag tycker också att det har funnits en så här rörelse i sociala medier som är kvinnor som är så, okej, men vet du vad, alltså dumpa den där toxic typ, jag vet inte, 190 cm långa mannen, mm. och istället go get yourself a short king som är så ofta, det här tycker jag man kan säga liksom, om de flesta som inte är så här, har så här normideal utseendet, även om, alltså, oavsett om det är att man är för lång eller för kort eller för tjock eller whatever, de personerna utvecklar ju ofta en bättre personlighet än de som bara så här, är normsnygga alltid. Det pratade de också lite om i Short King. De träffar, eller jag vill vara en Short King tror jag den heter. De träffar David Sundin som pratar om att en stor del av att han har utvecklat sin liksom, humor. Sin humor och hela den grejen handlar om att han inte kände sig som en av kanske de andra liksom, medellånga männen eller killarna. Men jag har liksom ett problem. Och det är att det är så här, jag tycker typ att man helt, alltså jag vill bara typ knacka på och ställa frågan bara så här, okej, men vad tror ni att den här idén om att män ska vara stora och starka och kvinnor ska vara små och feminina och svaga och korta. Alltså det är inte som att du typ är så, åh nej, dumma tjejer, vill inte gå på dejt med korta killar. Du menar att det är patriarkatet It's som biter patriarkatet. Männen i röven för en gångs skull? Ja! För en gångs skull, det händer ju ganska ofta liksom. Men det är, alltså jag har lite problem med att så fort det är typ som att män får uppleva liksom en promille av den, de skönhetsideal och den liksom press och stress som kvinnor upplever på daglig basis när det kommer till utseende, då är det som att det är en så newsworthy event. SVT Edit har ju också gjort någonting om att typ så, men typ tunnhåriga män. Och alltså ibland kan jag bara känna boo fucking ho. Fast det känns ändå lite som att det här är lite det public service typ handlar om. Att typ så här ge det, alltså det folk lite behöver få höra. Eller, alltså jag menar, korta killar finns. De känner nog det här också och de vill typ få någon slags representation i det menar. Här. Men kan du berätta lite om vad är det för liksom perspektiv som lyfts i det här? Jo, okej. Okay. Huvudpersonen som är ju då liksom han som berättar om sin upplevelse heter Theo. Han är 174 cm lång. Inte så kort. Inte så kort. Nej. Också känd för att ha varit med i Paradise Hotel. Och vad som, om jag minns det rätt då, alltså verkligen så, en charmer. Liksom, lite Casanova. Alla tjejerna gillade honom. Han var väldigt charmig. Det gick inte dåligt för honom, så att säga. Men han är ju då deras case och han berättar om att han tänker väldigt mycket på sin längd. Att han känner sig väldigt mycket kortare än sina liksom killkompisar, att han känner sig ratad av vissa tjejer för att de tycker att han är för kort. Och sen så har de med liksom så här typ printscreens från datingappar som är tjejer som skriver i caption typ så, om du är kort, don't even bother typ, eller så, bara var lång. Och alltså så här, det där perspektivet förstår jag 100% och jag tycker det är lite, det är ju jätteintressant tanken på hur liksom datingappar och att försöka sammanfatta sig själv i det forumet gör att man bara blir som en liksom samling av stats liksom. Ja, man blir bara en samling av fysiska attribut. Men det är ju också lite den logiken liksom. Vi jobbar bara med så här bilder, längd, alltså andra liksom statusmarkörer också. Vad jobbar vi med? Var bor vi någonstans? Det är klart att det känns svårt där att få typ en riktig kontakt eller en själslig kontakt, för det blir väldigt mycket så. Är vi kompatibla? Har du samma grej som jag har? Hur många centimeter? Och man kan alltid swipa vidare till nästa. Ja, exakt. Nu tänkte jag att vi ska gå in lite mer på den här nystarten som september innebär och prata om högtiden som infaller, det vill säga tjejnyår. Och med oss för att göra det har vi vår första gäst, Flora Wiström. Välkommen in! Woo! Alltså jag är så jävla varm nu. Hej och välkommen! Hej! Författare, bloggare på L. Ja, precis. Poddare. Lite olika titlar slänger jag på dig nu. Känns det bra? Känns jättebra. Jag godkänner alla de titlarna. Bra. Snyggt gjort. Tack. Journalist. Också lite ansiktet utåt för tjejnyår. Ja. Du har blivit det. Hur känns det? Jag är inte helt bekväm med titeln. Det var så roligt för jag blev kallad till P1 morgon häromdagen. Morgonpasset? Nej, alltså P1. P1. Okej, okej. Alltså så. Det är P3 som har morgonpasset. Exakt. Förlåt mig. Nej, det är inte så lätt. Nej, men det är bara framförallt kul att de har plockat upp det. Ja.
Och sen så var de så, hej, kan du komma in och prata om tjejnyår? Och då så sa min kompis Erik så roligt att han var så, av alla grejer du hade kunnat komma till P1 och prata om så får du prata om tjejnyår. Men jag gjorde gärna det. Ja. Alltså jag tycker att det här konceptet tjejnyår, det är ju lite uttjatat liksom. Det blir väl ofta så att man tröttnar på de där liksom... flugorna. Men det är en underbar idé. Mm. Så att jag står bakom liksom idén, men jag kan bli lite trött på att på ordet typ. Ja. Fattar ni vad jag menar? Ja, fattar precis. Alltså, kan du förklara lite kort vad det betyder för dig? Ja, för jag har min egen uppfattning. Exakt. Alltså för mig så är tjejnyår egentligen att man faktiskt träffas fysiskt med kompisar. Mm. Det är en actual högtid. Ja, exakt. Att så här, man kan ju prata om det som en idé, hur man vill klä sig eller hur man vill vara på hösten. Men jag tycker att om man ändå ska kalla det liksom tjejnyår, men då är det tjejnyårsafton. Liksom. Okay. Ja. Så att min kompis Johanna frågade mig och mina tjejkompisar för någon vecka sedan om vi skulle fira det här. Mm. Och varje år, eller egentligen varje säsong, så gör jag olika listor på min blogg. Mm. Alltså det har jag alltid gjort. Mm. Så. Höstterminslistan. Mm. Och så finns det jättemånga olika ämnen som har med typ eller karriär, hälsa, hobbies. Alltså allt är det typ en bucket list? Alltså, eller liksom en sak du ska checka av dem? Eller? Ja, inte att man måste checka av dem, för det måste man verkligen inte. Nej. Utan mer typ att man får sitta ner och fundera kring så här, hur vill jag vara? Manifestation typ? Ja, lite eller? Så. Ja. Och det här är alltså jag började bloggen när jag var 12 år gammal, så det här har jag på riktigt gjort sedan jag var liten, liksom alltid nästan. Mm. Så det jag gjorde när vi hade den här ceremonin, jag och mina 7 tjejkompisar, var att jag printade ut 8 liksom bibbor med papper. Mm. Och sen så sågs vi hemma hos min kompis Johanna och drack bubbel och fyllde i de här och pratade om dem. Och det var faktiskt jättehärligt. Men det är det som är så himla mysigt, tycker jag. Och för mig så är det en stor behållning med tjejnyår. Jag känner som att jag kan prata mycket om tjejnyår, men det, jag gör liksom inte så mycket med det. Men att det du är som man gillar med det, det är väl just att så här, prata med sina vänner om bara så här, typ, vem vill man vara? Typ? Mm. Vad vill man ha mer av? Mm. Eller så här, vad ska man ha för sorts skor? Mm. Alla måste köpa de här stövlarna nu. Mm. Alltså, det, så här, det finns något mysigt att kunna prata både på det så här, superytliga sättet och på det typ så. Jag vill verkligen ha typ ett par så här, konjaksfärgade stövlar och jag skulle också verkligen vilja göra upp med mitt barndomstrauma. Alltså, det, exakt så är det. Lågt, det exakt. Alltså, när vi hade den här kvällen, då var det verkligen så att vi satt och bölade. Liksom. Mm. Och sen så satt vi och skrattade, för att det blev jättekänslosamt. Men gud vad snyggt med konjaksfärgade stövlar. Alltså, jag blev jättesugad. Det är också någonting med det ordet som gör att man bara... Mm. Mustigt. Exakt. Men liksom, vi kallar ju det för tjejnyår. Mm. Kan vi liksom härstamma det uttrycket någonstans? Alltså jag tänker att det handlar om att vi alltid har hållit på att prata så här med varandra, vi tjejer emellan. Vad ska du göra i höst? Vad ska du ha på dig i höst? Mm. Alltså, man kanske är typ uttråkad på sommaren och har slut på ämnen att prata om. Och sen så börjar man liksom peppa hösten. Typ. Höstpepp! Ja. Det här är typ första hösten som jag känner mig alltså, trött på sommaren. Är det så? Ja, för att nu, alltså, vi har haft en så bra sommar så jag känner liksom så att nu vill jag komma vidare här. Mm. Jag vill inte liksom känna att jag måste vara ute och njuta av vädret. Liksom. Jag är så taggad på att liksom ha ny energi till det här. Men vad var jag skulle säga? Varför man kallar det tjejnyår? Ja, så här, vad är det som är tjejigt med det? Att typ tänka på sitt inre liv. Jag tänker det här med att göra listor är typiskt tjejkodat. Ja. Eller det är väldigt tjejkodat. Att organisera liksom sina egna tankar känns inte som killar brukar göra. Nej, verkligen. Och att så uttryckligen sitta ner och tänka på hur man ska förbättra sig själv. Mm. Det gör säkert jättemånga killar också. Men det känns som att den pressen är kanske lite tyngre på tjejer. Det känns som att är det så här duktig tjejgrej? Men jag vet, delvis. Och jag menar så här, jag tror att det finns en viss stress förknippat med det här också, att man känner så här, nu måste jag köpa en ny garderob, nu måste jag verkligen börja träna, nu måste jag nå de här målen. Och det är ju, tänker jag, en ganska så här tråkig del av det, om man känner att det blir liksom hetsigt eller så här, jag vet inte, måsten. Jag tycker att det mysiga i det känns som att det är en tid för reflektion liksom. Kanske det här med, om man ska säga varför man kallar det tjejnyår, så är det ju också nyår
det är ju den officiella nystarten, det är ett nytt år, vad vill man göra, vad har man för nyårslöften? Men problemet är att under den, det finns ju ingen tid man mår sämre än andra halvan av december. Ja. Nej, alltså, man känner sig också lite snygg efter sommaren. Fruktansvärd. Ja. Man är så här, man är skittrött, man är så jävla stressad, allting är jättejobbigt och sen så ska man då där någonstans på en nyårsfest som också alltid bara blir så jävla konstig och typ, någon blir för full, kanske en själv, man mår jättedåligt, man bråkar med sin kille, man får inte tag på en taxi, alltså mardrömslikt. Men precis den här tiden så känner man så här, man är ganska, man är lite utvilad kanske efter semestern. Men det är ju också skolstartsgrejen. Ja. Alltså tänk när vi var små och gick och jag i alla fall kunde verkligen gå och längta efter att börja skolan och få träffa mina kompisar igen. Alltså den grejen tror jag är jättestarkt i ryggen, oavsett om man är tjej eller kille. Liksom. Plasta in böcker. Ja, exakt. En sak jag tänkt på, alltså det som skiljer det här från liksom det traditionella, eller det gamla sättet att liksom så här möta det nya året den 1 januari, är att det är typ så alltid förknippat med typ så mycket typ dygd och typ skyldigheter. Ja. Att man ska sluta dricka, man ska börja träna, man ska liksom bli, man ska vara så jävla duktig. Det här känns lite mer lustfyllt och inspirerat i att det här är jag sugen på, det här vill jag göra. Och att det liksom inte känns så hårt disciplinerat i att ta hand om sig själv. Förstår ni vad jag menar? Att det är liksom, 100%. Det är också kanske en generationsgrej, för att det liksom känns som att de här gamla nyårs liksom löften och sånt, det kommer liksom från en generation just där det, man, var löften. Ja, men man var, det var hård mot sig själv. Liksom. Nu får det räcka med det här liksom slarviga, roliga, tramsande. Sluta röka, liksom. Sluta äta socker. Typ. Ja, just det. Ja. Men jag tänker också att när man alltså jag brukar tänka på sommaren att på andra sidan rastlösheten finns kreativiteten. Mm. Alltså jag vet det, att så här, det är väldigt bra för mig nu att jag håller på och klättrar på väggen här. För snart kommer jag bli sugen på att hitta på grejer. Mm. Och det är väl lite det som är grejen med tjejnyår också. Mm. Att man liksom har hunnit fundera. Bara, men gud fasen, jag kanske ska anmäla mig till den här drejkursen. Ja. Men har du firat tjejnyår? Jag hade ju inte fattat att det var ett firande det handlade om. Utan att det var mer liksom en liksom inre resa. Jag började göra väldigt mycket listor. Jag har gjort, jag menar, att göra listor, det brukar jag typ inte riktigt göra. Mm. Vilket varit ett problem. Men ska vi prata om någon annan. Men nu har jag fått struktur. Och det här som du säger, rastlöshet. Jag har verkligen varit hemma så jäkla mycket i sommar. Jag har inte rest så mycket. Och det har gjort att jag känner mig sugen på att liksom verkligen komma igång med skit. Vad känner du att du vill göra i höst då? Alltså det är ju mycket arbete faktiskt. Jobba hårt. Och även typ så att få in lite rutiner i vardagen som är nice. Mm. Att typ så här, jag har varit ganska duktig med att träna hela sommaren måste jag ändå säga. Och det ska jag hålla fast vid. För att det är typ så här första prio. Oavsett vad jag gör så kommer jag alltid vara glad om jag typ fortsätter göra det. Mm. Och sen så är det typ dags att ta itu med lite skit hemma. Typ, ja, man kanske ska göra om det där badrums, liksom sätta in en kommod eller någonting sånt. Sådana saker som bara så blivit liggande så länge. Sälja av de där IKEA-kassarna med gamla kläder. Mm. Typ sådana saker som man typ inte tycker att det är värt att göra på sommaren, för att det är bättre att göra ingenting då. Just det. Mm. Ja, men det finns ju verkligen någonting i det att, att man börjar få syn på så här grejer runt omkring. Det var väldigt lite sagt det där om att det var, man, när man är uttråkad blir man kreativ. Det var inte exakt det du sa. Men att det är ju som att man så här börjar se grejer, och det kan ju verkligen vara så, fan jag skulle vilja typ satsa på det här projektet. Typ. Mm. Det är dags liksom. Eller nu måste jag verkligen spackla igen de här hålen som har varit här i 3 år. Mm. Alltså att det är så här, det händer också någonting när man typ har alltså bara så mycket oplanerad tid eller så här, bara död tid. Var det så den här podden kom till? Alltså low key. Men det finns många olika projekt. Jag har inte så jättemycket så liksom karriärsmål nu inför liksom det här nya året. Men det tror jag är för att jag har varit så sjukt liksom karriärsorienterad så länge att jag har liksom på ett sätt, eller det kanske är ett mål, inte så mycket så här, det här målet, jag måste typ genomföra det här, utan att mer hitta tillbaka till så lust och glädje liksom. Mm. Inte bara att så här bocka av grejer och bara nästa grej, nästa steg, nästa steg, nästa steg, utan mer vara så, okej, men vad är kul liksom. Mm. Det där är så viktigt. Jag kommer ihåg när jag gick i terapi för något år sedan, så sa min psykolog så här, för jag satt där och var helt spänd och stressad liksom, och så tittade de på mig och så sa hon så här, Flora, njuter du? Och så var det som att jag bara blev helt omskakad och bara, vänta, va? Typ. Och sen så började vi prata om vad njutning är och typ hur man kan njuta i livet. Mm. Och det är ett sånt ord som finns på min sån lista över
över vad jag vill, liksom ett ledord för hösten. Så här, vad är en njutning då? Ja, det finns liksom så många olika sätt att njuta på. Mm. Men att när man är till exempel sådär karriärsfokuserad, då kanske det går före och så glömmer man bort typ att man har en fysisk kropp. Mm. Som mår bra av att bli typ killad i håret. Nej. Eller ta en massage eller jag vet inte, bada badkar eller ligga eller vad det nu är, äta god mat och njuta av den, sitta med kanske båda fötterna på golvet när man äter och inte typ stressa i sig någonting på väg ut genom dörren. Alltså det finns så många sätt att njuta på och jag tycker att det är en sån fin grej att ha med sig in i hösten, så här, hur kan jag njuta, hur kan jag och mina vänner njuta. Det kan bli kul, eller hur? Alltså, älskar. Njutning känns så underskattat. Mer av det, tack. In i kalendern. Alltså, verkligen. Ja. Veckans njutning. Njut. Jag gjorde en sån jävligt mysig och lite häxig grej häromdagen som kändes som att jag också fick så här, representera mitt liksom, nya tjejjobb väldigt mycket. Som var att jag hade liksom, en liten ceremoni som jag har sett på TikTok. Där jag får all information ifrån. Som är en detachment ceremony. Mm-hmm. Och då ska man ta 2 stearinljus. Helst 2 svarta, så det gick jag och köpte. Och sen så ska man liksom ladda det ena ljuset med någonting som man vill typ ja, men detach from, alltså som man vill lämna bakom sig. Och det kan vara typ, det kan vara en person, det kan vara ett beteende, ett mönster, någonting. Och sen så liksom det andra ljuset laddar man med sig själv, att det liksom det representerar en själv. Och sen så knyter man ett snöre mellan de 2 ljusen och sen så tänder man dem. Det här är så starkt. Och sen så liksom medan då ljusen brinner och lågan kommer längre och längre ner, så till slut så brinner tråden upp. Wow. Och powerful. Alltså det var jävligt powerful faktiskt. Och jag kände också att så här, jag tror liksom inte så mycket på hela trolleriaspekten av det. Men att det är väldigt mysigt med en sån medveten närvaro. Mm. Att man är typ så, nu vill jag typ så sitta och vänta, tänka. Du satt alltså och tittade på de här ljusen. Ja, hur långt tog jag smsade också lite. Jag kollade också lite på någon serie. Alltså om vi ska vara helt realistiska. Snackar vi så 8 timmars brinntid? Nej, jag satte tråden väldigt högt upp. Det skulle ta så lång tid. Hur långt tid var det? 3,5 minuter. Men alltså, det är typ, alltså de satt kanske så här långt isär. Och är det en veke liksom? Nej, det är liksom som du tar bara en vanlig bomullstråd och sen så typ tvinnar man den och sätter emellan. Just nej, men först kände jag att jag hade satt dem lite för långt ner, för då var jag så, fan, där kom de så jävla lång tid. Puttade upp dem lite så här. Jag försökte det, och sen så, ni vet, och sen så kollade jag lite på någon serie, och sen så när det började närma sig var jag så, okej, nu ska jag vara i medveten närvaro. Men att vara då och bara typ så, tänka väldigt mycket, alltså det känns som en, det är någonting, alltså att vara i så här, icke, typ inte scrolla, inte hålla på med någonting, den grejen vill jag utforska i år. Jättefint, jättebra ju. Det där skulle man ju också kunna införa på tjejnyårsafton. Ja, 100%. Som ett moment. Och vi kan väl också säga det att nu är det september. Mm. Alltså tjejnyår kan ju pågå hela den här månaden. Gud, det är skolstartsmånaden. Det är också det som är skönt med den här högtiden, att det inte är så. Den 24 december. Och... Exakt, man kan, exakt. Mm. Man kan ju inte byta dag på nyårsafton. Nej, det är jättesvårt. Men det kan man på tjejnyår. Nej, det är garanterat antiklimax. Så deppigt. You guys, bjuder in 2 januari. Mm. Gud, det är verkligen så min pappa när jag var liten och har skilda föräldrar. Så, vi kommer fira den 1 januari istället. Alltså, sitta hem, han är typ på en god resa med sin nya tjej. Som bara, nej, alltså, också den största blåsningen man har skilda föräldrar. Ja. Typ är så, du får flera jul. Man bara, precis, jag får sitta på typ 4 julfiranden där ingen är riktigt glad. Exakt. Och det egentligen inte är julafton. Yay me! 100%. Okej, en annan grej. Mm. Som känns som att det ties into tjejnivå, eller kan göra lite. Som jag vill prata om är färganalys. Stäm. Detta är ju fenomenet. Du ser också lite så här knorrig. Det är också så kul, för det var som att när du kom in, Flora, så sa vad heter det, Matilda, som är producent, och jag hörde med, att bara, man ser att hon har gjort en färganalys, för hon har jättesnygga färger. Här är facit på hur bra det kan bli. Alltså jag har inte använt den här skjortan på... Jag har på mig grön skjorta och jag har inte använt den på flera år för att jag var trött på den. Och sen så gjorde jag färganalys och nu har jag använt den typ så 3 gånger i veckan. Fan, det funkar. För att jag, alltså, okej, om vi ska bara etablera vad fenomenet är, så är det ju det här att man utifrån att analysera sina egna färger, liksom hudton och hår och bla bla bla, ska komma fram till om man är så, am I a spring or a fall? Och utifrån det så ska det ge en nyckla till vad man ska använda för kläder. Och detta har ju blivit skitstort på typ, alltså framförallt på TikTok, där det finns 10 000 filter som ska säga till en vilken man är. Funkar de eller?
Alltså det är ju det här som är mitt problem. Att jag vet inte om jag är kliniskt blind, men varenda gång jag ser en sån video på att det är någon tjej som är så look at this, look at this difference, att jag bara är så, det finns ingen. Det handlar mer om musiken de sätter till ja! Än vad faktiskt the visual impact. Eller om personen ja, ler eller så, inte. Precis, att de är så här, åh kolla här när jag har typ winter på mig. Och så är de så, and look at me when I'm a summer. Oh my god, så sa alltid min mamma när vi var ute och shoppade när jag var liten. De få gångerna när hon var så, nu ska vi gå och shoppa på stan. Ja. Så sa hon alltid så här, men se lite glad ut. När jag provade kläder. För, när jag, för det var alltid så att hon ville att jag skulle ha på mig en söt blus. Ja. Och sen så bara, oh, ännu en söt blus. Så stod jag så här, men se lite glad ut. Ja, då blir det mycket snyggare. Sanning. And that's though. On modeling. Men du har ju gjort en riktig färganalys som är typ att man går till en person. Exakt. Jag har, liksom, jag har egentligen gjort två färganalyser. En som gjordes digitalt av en tjej på Instagram som kollade igenom mitt flöde och så här analyserade mig utifrån det hon såg där. Då fick jag ett resultat. Okay. Och sen så gick jag till en riktig färganalytiker. Och det var så en 2 timmars sittning. Herregud. Var det att hon la liksom så här lappar med tyg på dig? Och så ja, bara, ja, ja, nej, ja. Nej, ja, ja. Nej, alltså typ sådär. Exakt. Ja. Så att hon gick igenom så här alla blåa nyanser, alla gröna nyanser och så. Och sen så var det som att hon hela tiden plockade liksom ut den gröna som jag passade bäst i. Mm. Och så hängde hon den på en speciell galge. Och sen till slut så fanns det liksom en hel palett av de färgerna som hon tyckte att jag passade i. Alltså... Ja, jag kunde se vissa grejer var helt uppenbara. Ja. Typ när jag har på mig något beige eller grått ja. Så ser jag helt glåmig ut. Alltså det är som att jag får mörka ringar under ögonen och mina läppar blir lite blåare. Ja, ja. Och sen så om jag har på mig något som är lite mer mättat, som är kanske lite mer höstiga färger då, för jag blev då en mjuk höst. Ja, det ser man. Jag trodde jag var en summer eller spring eller vad fan det är. Men så jag blev förvånad. Mm. Och jag har ju inte så mycket av den paletten i min garderob. Men färganalys var jättestort på 80-talet också. Så att alla morsor har ju typ hört om det här tidigare. Det känns verkligen som en sån gammal grej. Och så här, jag tror typ att en stress jag kan känna med det är att jag vill liksom inte höra vad jag inte borde ha på mig. Eller vad jag blir mindre snygg i. Att det känns typ som hela den grejen ni vet. Men typ så, du är ett päron. Har inte på dig den här kjolen. Just det, för det finns ju fan något motsvarande som handlar om kroppstyp. Ja, om vad man har för form. Det heter typ kaxu. Eller något. Oh my god. Jag vet inte, kits. Det var en kommentar. Wiki. Nej, men att det är som att man bara säger, jag fattar att det kanske typ enligt de, liksom konstens alla regler finns ett sätt som man enligt idealet ser bäst ut. Mm. Men det blir också så... Det blir så snävt om man ska försöka bara göra det, alltså så här, det optimala utseendet. Mm. Kan jag bara få ha på mig mina töntiga kläder fast när jag är ett päron? Alltså i den bästa världen så skulle väl färganalys göra att man köper mindre kläder för att man typ fattar vad man passar i och vad man kan ha på sig över tid. Mm. Men... Det känns ju som den positiva drivkraften är att man inte ska köpa fel grejer som man sen bara blir liggandes. Men problemet är att jag satt och filtrerade på Sellpy häromdagen efter Petrol. För tydligen är jag jättesnygg i Petrol. Jag äger inte en enda. Men det är typ så en blandning mellan grönt och blått, men den är ganska mörk. Alltså jävligt snyggt. Mm. Passar tydligen mig. Så gick jag in på Sellpy och så filtrerade jag efter Petrol. Mm. Och alltså det var de vidraste kläderna jag sett. Så att risken är ju att man får en jättekonstig tantstil typ, en liten blus eller en konstig klänning typ, bara för att man ska ha rätt färg. Ja, då blir det också fel köp. Men har ni tänkt på vad Mauri Hermundsson har för klädstil? Alltså vad han har för färger på sina kläder? Faktiskt inte. Berätta mer. Jag tänker att det är ganska brunt. Jag såg ju dock, jag kollade på den här Short King precis, vi pratade om den innan du kom, som han är med i, och då pratade han i alla fall om att det är väldigt svårt att köpa byxor. Ah. Så det är det enda jag vet om hans garderob. Ja, men om ni tänker på vad han har på sig, typ Uppdrag Mat, så är det alltid vinrött, orange, mörkgrönt. Och jag tycker det är helt uppenbart att han har suttit på någon inspelning någon gång. För tydligen är färganalys jättestort inom kostym också. Ja, alltså man jobbar jättemycket med det i film och tv. Så det är helt uppenbart att någon har gett honom en palett och bara, gubben, det här ska du ha. Och sen så går han alltid till typ Sara eller något. Jag vet inte vad han hoppar. MQ. Nej, förlåt. Han kanske hoppar på. Jag vet, Acne. Det gör han säkert, han är hur tätt som helst. Så går han till Acne, så har han sin lilla palett och så gör han så här, den och den och den. Då är jag snygg. Ja. Alltså det hade ju faktiskt varit key. Men det tycker jag också känns manusligt. Alltså jag har haft en upplevelse med stylist i mitt liv.
när jag skulle göra något tv-gig. Alla vet vilket tv-gig, eller? Nej, snälla, tror du att SVT ger en stylist? Nej, det är sant. Och då skulle jag träffa en stylist. Och då var det som att jag också kände att så här, för det var liksom lite andra tjejer med i den produktionen som var lite mer petit. Och de hade fick massa så sexiga klänningar och söta set typ. Och sen så när det kom till mig, som för att jag också så bara så var större än de flesta, de stylar antar jag. Så var det typ så, jag har den här svartglittriga tunikan. Vad säger du om den här oversized kavajen svart. Alltså det var som att man bara, men bara för att jag typ är så överstorlek 40. Men herregud, alltså typ svart tält. Varför tror du att du skulle vilja på dig en tunika? Nej, men för det var literally, det var typ det enda, och de var typ så, har vi någonting i den här storleken? Fan, jag beklagar. Typ ring in någon. Det var mardrömslikt. Men Jimmy, har du gjort färganalys? Jag har inte gjort färganalys, men jag har tänkt väldigt mycket på det. Vad tror du att du har för årstid? Alltså jag har gjort såna här, alltså typ när man skickar in en bild till, alltså inte till en person, utan att det är typ AI eller någonting sånt, och så får den liksom avgöra. Och det verkar som att jag antingen deep autumn eller deep winter. Men jag känner mig inte som winter, för att jag har liksom, jag är ganska brun. Jo, men Jimmy, du har ju ofta på dig väldigt färgstarka kläder. Alltså typ så knallrött. Ja, knallrött. Men alltid åt varma undertoner. Ah, intressant. För att liksom när rött går åt blått ser jättekonstigt ut, då blir det grå. Men när det går åt orange eller gult, något sånt, då blir det bra. Men han behöver ju inte göra färganalys. Du vet ju redan. Men det är det där folk inte vet om sig själva. Liksom. Men du vet ju. Använda sina ögon och sitt sinne till att säga, känner jag mig fin? Men du är typ en av de mest estetiskt lagda personerna som finns i Stockholm. Asch, tack. Så att jag menar, alla har inte dina ögon, Jimmy. En sak som jag verkligen tog med mig av färganalysen som jag inte hade tänkt på är att man kan fundera på vad man har, hur mycket kontrast man har i sitt ansikte. Men vad betyder alltså, det? Jo, men det betyder så här. Har du jätteljusa ögonfransar och jätteljusa ögonbryn och jätteljus hårbotten, då har du ganska låg kontrast. Okay. Och då kommer det typ inte... då kommer det inte vara lika snyggt på dig med kanske någon jättemörk färg. Men man har väl mascara på ögonfransarna? Jo, okej. Okay. Jo, så är det väl kanske. Det är den där folk färga håret som det nästan alltid satt ur spel. Ja, typ. Exakt. Man måste bara gå tillbaka till så Amish göra om, times. Liksom. Typ. Men jag tycker typ, när jag börjar tänka på det här så har jag ändå förstått att så här, jag, folk som har lite så här, är mindre kontrast i sitt ansikte, de kanske inte passar lika bra i en typ knallröd tröja eller en svart. Jag får se, det låter i och för sig skitsnyggt med svart. Och... jag skulle också vilja passa på att prata om, nu när vi faktiskt också har Jimmy här som är matexpert, och du som är... Du äter mat. Äter mat, älskar den. Gör den. Om den här jävla den virala gurkan. Jag trodde för att jag är klädd som en gurka. På grund av att det passar din färgsäsong. Pickle. Ja, verkligen. Detta är ju någon jävla gurksallad som har tagit över hela internet, typ. Logan's Food på TikTok. Ja. Är det han blonda killen? Ja. Exakt, kanadensare va? Mm. Han har ju varit, alltså, lagat mat på TikTok jättelänge. Mm. Och typ gjort mycket asiatisk mat. Jag kommer ihåg att jag började se honom när han gjorde så här kimchi och sånt. Liksom. Mm. Och sen så började han med gurksallad. Mm. Och sen hade han något sånt projekt under sommaren. Mm. Där han skulle göra en gurksallad om dagen i 30 dagar eller något sånt. Mm. Sometimes you just have to have a whole cucumber. Så, ja, något typ sånt. Ja. Ja, precis. Det är ju en hel, alltså, det är mycket gurka som äts. Jag tror catchphrasen här är en viktig komponent av framgången. Ja. Och kontinuiteten, att han gjorde det här liksom day one of eating a cucumber every day. Alltså typ så. För det har ju verkligen blivit så jävla stort. Alltså och gurkor har sålt slut. Nej, men gurkorna är... Det är slut på gurkor i världen. Gurkorna är slut i världen. Nej, men det har tagit slut på gurkor på vissa ställen. Alltså inte överallt. Och då är det så att det finns så sjukt mycket gurkor. Men är det så att i vissa kulturer att man inte äter så mycket gurka? Alltså det fattar jag ju såklart att det är. Men är det... Alltså, men är det... antropologi. Alltså alla är... Alltså, gurkor vilka... känns som en ganska populär grönsak ändå. Ja, men det är det jag menar. Det är alltså, inte så många som hatar det. Liksom. Tzatziki till exempel. Ja. Vi försöker tänka på kända bara, gurkor. Alltså svårt att se att det skulle liksom... Folk tar väl in mycket gurka i affärerna liksom. Men jag vet inte. Annars kan, men jag tänker att man kanske typ så... Man, om man äter gurka vanligtvis kanske man är så... några gurkskivor. Och nu är det så en gurka om dagen. Typ. Men kan vi bara... Kan vi...
etablera gurksalladen. The original gurksallad. Ja, det han pratade om är, i så fall är det jag har sett i alla fall. Mm. Det är ju en take på den kinesiska gurksalladen. Så att det är liksom smaksättning med soja, lite socker, lite vinäger, sesamolja och något som jag tycker är väldigt intressant att alltid har med MSG. Alltså glutamat, alltså en smakförstärkare som ja, men, länge haft väldigt dåligt rykte. Man pratar om så här, Chinese restaurant syndrome. Det var när boomers på typ 60-talet påstod att de fick hjärtklappningar, svettningar av att äta kinesisk mat. Det är intressant nu att generation Z självmant väljer att tillsätta MSG i maten. Mm, det gör det faktiskt. För att det blir så jävla gott. Ja, men jag har också sett mycket om det, typ att det finns någon sån ambition att liksom rent få MSG, alltså att man vill prata om det, att så här, nej men det var typ low-key racism som gjorde att man bestämde sig för att den här kryddan var farlig, men nu är den tillbaka. Ja, för att de fick liksom tydligen ont i huvudet av att äta kinesisk mat men inte av Doritos, som är liksom pumpade. Så att, det tycker jag är väldigt intressant. Och sen så är ju den här gimmicken om att han gör det med mandolin, han har liksom den här plast-deli-containern, sätta locket på och sen skaka. Mm. Det finns någonting i alla de här liksom ritualistiska grejerna som gör att det känns lite som en lek också. Och det är väldigt mycket ASMR. Det är lite alltså ASMR. Allt det där. Och sen skaka och sen liksom krispet när den äter. Alltså det, för en som en ASMR älskar det så är det underbart att titta på. Ja. Och gurka är ju fantastiskt att äta på sommaren. Dels för att det är i säsong, det är också liksom läskande, det är liksom ja, men fräscht. Liksom. Mm. Och jag tror liksom att det här jag har själv reflekterat över liksom, vad är det som gör att vissa recept framförallt blir virala. Och det verkar som så här, läs artiklar om typ så här, receptmakare som har blivit virala. Att de bara, jag har ingen aning. Så man vet aldrig vad som blir liksom, kommer slå. Men det verkar vara mycket mer kring det än själva receptet i sig som gör att det slår. Mm. Och jag tror att det är kombinationen av så här, catchphrase, repetition, tydligt koncept och att det känns så här kul att man vill typ göra hela, alltså återskapa själv. Ja, och alltså jag tänker att lite om det receptet också är att det kanske är så här, det är ändå tillräckligt mycket för att, som ska göras för att det känns som så här, jag gör ett litet recept, men det är också ganska enkelt. Det är grejer man ofta kanske ändå har hemma. Liksom, du behöver typ bara köpa en gurka. Ja, precis. Men, och, ja, precis. Nej, jag glömde vad jag skulle säga. Nej, men jag tänkte också bara att det känns som att det är ju också kanske är någon så här bara mattrend i stort. Alltså jag tänker att jag tycker att det känns som en mellanrätt man ser på väldigt många restauranger just nu. Liksom, det är ju den här gurksallad, alltså antingen smashed gurksallad eller liksom. Ja, och sen är det väl också att det finns något omöjligt i att så här, nu slänger jag också på, för han gör ju lite olika takes på den. Ja, jordnötssmör, så ser det ut som att det är så fullt och man är så här, hur ska det där någonsin kunna blandas? Mm. Och sen är det typ perfekt blandat när den har skakat. Alltså jag tror att det finns något i det också. I alla fall min hjärna tycker typ att det är väldigt satisfying. Att bara, så här, hur ska han lyckas? Och sen bara, yes! Exakt. Men jag undrar verkligen, alltså ibland känns det som att, för den där typ genren känns ändå relativt populär på typ TikTok, att man säger så 30 days of something och så ska man göra någonting, och det är ju väldigt mycket ett sätt att också så här, få nya följare, typ att nå ut, att så här, använda sig av den liksom konsekvensen som boostar algoritmen, du når ut till fler människor, att så här, undrar om man skulle bara kunna bestämma sig för att göra vad fan som helst. Och vad skulle din grej vara? Jag vet inte, jag ska virka varje dag i 30 dagar. Jättebra. Ta lite lång tid kanske. Exakt, det var samma. Eller jag virkar samma grej varje dag. Skulle inte vara så kul, tror jag. Nej, men vi får komma på något. Det verkar vara fruktansvärt effektivt i alla fall. Jag förstår inte varför inte vi har gjort det. Nej, alltså, typ, så här. Men vet du varför man blir så trött av att filma allting hela tiden? Ja, jag är också rädd hela tiden för att mina kompisar ska tycka att jag är en tönt. Ja, men det får man bara köpa som jag. Jo, men någonstans så vill jag inte heller att mina följare ska tycka att jag är en tönt. Alltså, och jag tänkte på det när jag gick in på den här gurkkillen då. Jag har inte TikTok, men jag gick in på Instagram. Det måste du skaffa. Nej, men ja. Och då så tyckte jag att det var så himla pinsamt för att han har gjort liksom olika varianter av samma klipp. Så att han gör en dag när han ska göra den här jordnötssmörsgurksalladen typ, och så klippar han om det typ 5 olika varianter. Och det är ju också ett sätt att få det viralt. Ja. Men det skulle jag aldrig göra. Jag skulle aldrig använda samma content flera gånger, för jag skulle tycka att det var för pinsamt. Men det är det jag också tror typ är grejen. Alltså, det tänker jag ändå väldigt mycket om man ska jämföra typ millennials och generation Z och typ så Instagram och TikTok, att jag upplever det för mig kommer det otroligt naturligt att bara ta jättemycket bilder under en dag. Liksom. Jag tar bilder på allting jag gör, jag skickar dem till någon, jag lägger upp dem på Instastory. Jag reflekterar inte över det, jag bara gör det. Liksom. Men när det kommer till att filma, och det har jag liksom ändå försökt göra det lite, och så här, filma lite grejer, lägga upp på TikTok ibland, känner mig också som en tönt, men
Det gör jag så ofta ändå, så det är liksom inte så stor skillnad. Hur mycket lägger du upp på TikTok då? Nej, men det är ju det som är grejen, för att det ska typ hända någonting, då ska du ju lägga upp varje dag. Mm. Och det orkar man ju inte göra, just också för att det kommer inte lika naturligt för en att filma allting. Och där tror jag typ, alltså det kan jag tänka på bara när jag ser så här unga typ så, på tunnelbanan. Mm. Att de så här filmar typ, alltså i så här Snapchat och sånt, och använder det som kommunikationsmedel istället för typ text eller bilder. Mm. Alltså jag tror typ att för yngre kanske det är mer naturligt att bara filma allting hela tiden. Och då har du liksom, du är inte, alltså steget att lägga ut det någonstans är inte så långt. Nej, just det. Men för en själv så känner man sig som the biggest nerd. Men känner alltså jag försöker ju filma mer, för sen så gör jag ingenting utav det, för att jag ofta typ så här filmar som jag tar en bild. Alltså jag får typ så 3 sekunder det bara, och sen så går liksom inte använda det till någonting, för att jag bara försökt verkligen. Mm. Och sen så ska man klippa ihop allt det där gärna, för att det ska bli någon slags liksom narrativ i det hela. Och då, jag har tappat bort. Men jag tror att vi också har en för typ gammeldags bild av vad ett videoklipp är. Alltså precis, verkshöjden. Ja, att det är så. Okej, då ska det vara, då ska det vara en liten kronologisk ordning. Då ska jag visa det här och det här typ. Mm. Alltså det känns som att ofta mycket det man kan se på TikTok, det är ju typ att bara någon bara zoomar in på någonting och så är det så slut på klipp. Alltså just det, eller att det är så här, pling, pling, pling. Alltså, pling, pling, pling. Fattar vad jag menar? Va? Nu vet jag klipp som på ett sätt inte. Pling, ding, ding, ding. Vet du vad jag menar? Jaha. Och så säger jag bara att det låter som att någon blinkar och sen går den bara på repeat. Jaha, den som är 2 sekunder och sen får liksom 45 miljoner views. För att det tar 10 sekunder att få 10 views. Mm. Exakt. Ja. Men känner du mycket, är du ofta rädd för att vara pinsam i dina sociala medier? Jag vet inte. Ja, fast alltså, jag typ bryr mig inte ifall folk tycker att jag är det. Men jag tror jag bryr mig ändå. Alltså, nej, men jag är inte så där skitaktiv på sociala medier ändå. Utan jag postar ju liksom, det här är typ terapisession egentligen. För att jag har ju lite sociala medieångest. Mm. Jag känner att jag borde posta väldigt mycket mer. Och sen så gör jag det liksom, och så känner man, nej, nu är det ingen som bryr sig. Att det är liksom syscher postar. Känner man sig och så känner man sig så dålig. Ja. Fast egentligen, jag tycker inte att jag har gjort något dåligt. Det är bara att det är syscher som sker liksom, i engagemanget. För att man borde ha gjort en reel. Typ så. Exakt. Fast vad? Man får inte likes på reels heller. Nej, och då blir man inte så taggad på att hålla på. Lite så. Mm. Så att nu gör jag saker typ så här, nej, men jag har något jag behöver säga. Eller jag har något jag behöver dela. Och sen så får det gå som det går. Men jag är ju inte så där jättepersonlig på sociala medier. Skulle men säga. Det känns också som att det är en skillnad i att ha en lite mer så här professional blick på sina sociala medier. Att man bara säger, här är det bara här jag delar. Typ. Det är en del av mitt arbete. Typ. Eller det här jag måste synas. Mm. Och att vara så, jag delar typ kul grejer för mina kompisar. Alltså att de två sakerna är svåra att sammanföra. Men jag tyckte det är intressant att du säger att du är så, jag får tycka att jag är pinsam när jag filmar. But you're literally... Alltså så, typ influencer. Ja, men det finns ju också en anledning till att jag har 36 000 följare på Instagram efter 100 miljarder år på Instagram. För att jag inte, alltså, och då säger jag det som att det är lite. Mm. För att jag tycker att det, alltså, jag växer jättelångsamt. Mm. Och det är för att jag tror att jag har för mycket tankar kring om hur jag vill, att jag inte vill hoppa på de här trenderna. Mm. För att jag vet inte, jag tycker inte heller att det går ihop med att jag skriver. Nej, alltså, jag vet konstigt om jag ska lägga massa tid på att göra TikToks eller reels varje dag. Men jag tycker liksom inte heller att det behöver vara, alltså vi kan inte så här mäta vår prestation i följare och likes. Alltså det är liksom, det känns bara destruktivt. Att känna som att, alltså, då jagar du någonting som du aldrig kommer kunna fånga egentligen. Mm. Men jag tycker det är intressant för att jag upplever att många av mina kompisar som inte jobbar med sociala medier har mycket mer ångest kring vad de lägger ut. Ja. Mm. Alltså, så jag har kompisar som sitter med sitt konto, liksom, de ska lägga upp någon karusell på Instagram typ, och sitter med det liksom i en dag typ. Ja. Och sen skiter de i det till slut. Man är så, men har du inte lagt ut det där än? Man ser liksom över axeln hela tiden. Men håller du fortfarande om man är typ på så, med du det har typ 412 följare och alla de är dina vänner. Alltså, vad ska hända? Ja. Nej, jag vet, det finns verkligen sån någon hög ribba för många att posta i att man, precis, att man ska känna sig dum eller så. Det tycker jag också att jag har hört många säga. Och själv kanske man är lite mer så och bara... Alla men kanske måste göra en gurksallad för bara som varje dag. Men ju längre, men det är lite som att träna typ, så ju längre tid det går från sist du gjorde det, desto jobbigare blir det. Ja. Men sen så kan jag posta någonting och sen så bara ingen brydde sig, då kan jag få lust att göra det igen. Ja. Att det är liksom det något så här, du har postat någon gång som du är som du fortfarande skäms över? Alltså nej, men jag kan typ så skämmas över att gud, det är ett lila stick i den här bilden. Att det är så färgen eller att det är så grön stick. Alltså fattar du mer sånt? Jag säger ju det. Ja, alltså det är så här, gud, färgställningen är ful. Alltså det är sånt som jag kan störa mig. Stockholmsmästare
estetiska person. Yep. Alltså sitta där med färgkalibrering så här tint, warmth och sådana saker. Nej, det kan jag bli galen på. Herregud. Mm. Jag har slutat med att liksom ha någon filter eller grejer på bilderna. Alltså bara rakt ut. Har du lagt ut något som du skäms över? Ja, men så otroligt mycket genom åren, Flora. Men det är liksom, det kan man inte fastna vid. Nej. Det bara går vidare. Vet exakt. Du vad? Jag tror att jag har så här en grundkänsla av skam som är väldigt hög. Men vad jag gör och säger påverkas inte så mycket av det. Alltså jag tror att många uppfattar mig som väldigt fri i vad jag säger och vad jag gör. Mm. Ja, men känner du att du har en tydlig idé om hur du vill att din så här internetnärvaro ska vara? Nej. Nej. Eller så här, jag önskar att jag hade det. Och att det var så, oh, där är hon. Men det, nej. Men det är kanske därför du är väldigt härlig på Instagram, tänker jag. Jag tror att man ska vara spontan egentligen. Mm. Ofiltrerad. Jag tror, det här, så som jag tänker, är ju mycket sämre egentligen. Mm. För att alltså, det här perfektionisten, det funkar liksom inte. Alltså det funkade förr på Instagram när allting var så här, men, så här folk höll på att sälja presets, att det skulle vara liksom en färgkodad estetik och sånt. Liksom, det, alltså, det är ingen som bryr sig om det längre. Utan nu ska allting vara spontant och Men det blir det ju också till punkten där det helt plötsligt också känns helt konstruerat med det spontana. Alltså att det känns som att det ska, då ska man vara så superskön och bara inte typ tänka på att till exempel som att alla unga lägger upp suddiga bilder. Mm. Att man är så, åh, så cool att den blir suddig och du brydde dig. De var så himla tråkigt för dem när de ska gå tillbaka till sina bilder. Det är liksom våran motsvarighet till alla de här loam, vad heter de här filterna? Hipstamärit. Exakt, när man tittar på sina bilder i mitt fall på gymnasiet så är jag så, fuck, varför lär jag filter på alla? Ja. De kommer att vara så, åh nej, jag hade alla bilder suddiga. Och jag tycker att det är så kul för jag fattar inte ens hur man med en iPhone får en suddig bild. Det blir ju alltid skarpt. Var jättesnabb bara. Men det här, alltså det är många unga som har Instagram där de tar bort alla bilder förutom några stycken. Jag vet. Den där grejen blir jag också jätte... Ja. Jag förstår mig inte på det. Men vet du vad vi behöver göra, tror jag bara? Bjuda in en ung. Jag sitter här som ett gäng tanter nu. Ja, kan du inte göra det? Jo, bara berätta. Ungdom. Varför gör ni som ni gör? Varför dricker ni inte och varför lägger ni inte bilder på Instagram? Jag vill höra. För det är våra två stora intressen. Faktiskt. Flora, ja? Innan vi skickar hem dig så skulle jag vilja fråga dig och vad du liksom tittar på just nu, lyssnar på, läser. Ja, jag tittar på Industry just nu. Mm. Senaste avsnittet som jag såg var helt fruktansvärt. Jag var tvungen att, för det var en kille, han heter Rishi, han är en broker av något slag. Industry är ju, kan vi bara säga, handlar typ om bankmän i London. Ja, jag fattar inte exakt vad de gör. Unga, coola bankmän. Exakt. Mm. Och alla tar jättemycket droger och typ är jättekarriärister. Och det här avsnittet handlade om den här mannen som man fick förstå varför han är så hetsig. Och det är då för att han har ett spelmissbruk. Mm. Och det är helt fruktansvärt att titta på sådana avsnitt. Mm. Alltså jag låg med en kudde över huvudet och bara nej, gå från kasinot. Mm. Det var fruktansvärt, jag somnade med puls. Men alltså Industry tycker jag är, för jag kommer ihåg, jag såg kanske den första säsongen av det, första halva andra. För nu har den senaste säsongen kommit som är, vadå, nummer... Tre. Men den här säsongen är mycket bättre. Den känns mycket mer som typ Succession. Ja. Det känns som att de har typ bättre manusförfattare och som att huvudrollerna är inte lika unga längre. Mm. För i första säsongen så är de verkligen unga. Så här, de har fått sitt första jobb. Men jag tycker också, det är andra skådisar också? Eller? Nej, det är bara att de har blivit äldre. Jon Snow är ju med nu, det har jag sett på reklamen. Ja, det är men det jag skulle säga var också att jag tycker att det är en väldigt bra serie, men jag får så mycket ångest. Mm. För det känns som att det alltid är så att typ någon gör en dålig deal och så gör de av med så 11 miljarder kronor på jobbet. Ja, det är exakt så det är. Och det är där... säljer ut sin bästa kompis. Alltså så fucking mycket ångest. Mm. Jättemycket ångest. Så det är därför jag och min kille nu ser om Sex and the City. För vi måste liksom titta på det efteråt. Så att man liksom... Men det är, alltså, det är ju en grej med det här ångestskapande tv. Alltså, det är någon så katarsis i att titta på typ The Bear och det här. Att liksom såhär, man vill nästan må lite dåligt. Mm. För det känns som att ens egen verklighet är så mycket mindre jobbig. Ja, nej, jag står inte ut. Alltså. Eller såhär, jag tycker att det kan vara bra, men jag drar mig hela tiden från att titta på det. Alltså, som till och med nu, The Bear älskade jag första och andra säsongen av. Ja. Jag har precis sett klart tredje säsongen. Men det är som att jag bara skjutit på att se den och skjutit på att se den och skjutit på att se den. Ja. För att jag vet att jag kommer bara må dåligt hela tiden. Ja. Och kan man bara få ha det lite trevligt och mysigt när man kollar på tv. Ja.
Ja, men det kanske är lite som att titta på skräckfilm då, eller att liksom... Ja. Fråga, har ni kollat på Emily in Paris? Mm. Nej. För jag har inte gjort det heller, och det har varit en sån här, för det brukade ju alltid släppas typ så här i januari, när man typ inte gör något annat än att ligga hemma och kolla på Netflix, och så här motvilligt så tittar man sig igenom en hel säsong och bara, kommer inte ihåg vad som har hänt, men man tittar den. Nu har inte jag gjort det. Det, alltså, det är ju liksom under all kritik, alltså det är helt sjukt hur dåligt det är. Det är verkligen liksom helt unikt hur dåligt. Ja, men det är verkligen som att det är som att allt är satir. Det är som att de bara vill att det ska vara så dåligt som möjligt. Ja. Det är typ, och bara det är typ ragebait i tv-serieformat. Att det, typ, det är verkligen, jag har sett liksom några avsnitt för att, och ibland att man bara säger, men typ i min yrke, alltså jag måste ju, jag kan ju inte titta på det här som alla pratar om. Ja. Och då är det som att man bara säger, alltså är detta dolda kameran? Tittar ni på det här frivilligt? Typ. Nej, men det är som någon så konstig pappdockor. Hej, hej! Ja, haha! Jag är kär i dig! Typ. Det är väldigt, väldigt märkligt. Men det är ångestreducerande. Ja, för det är så, för det är så fjantigt. Det är kanske det man får göra, så en sandwich av ett avsnitt Industry, ett avsnitt Emily in Paris, ett avsnitt The Bear, ett i avsnitt Sex and the City. Ja. Det låter helt perfekt. Balans. Lugnigt. You guys, fan vad mysigt det var att ha er här idag. Så mysigt att få komma hit. Tack så mycket. Det är nu man ska säga sånt här. Titta på den här serien, showen. Och prenumerera också på den. Och följ den. Och likea den. Och kommentera den. Men om ni inte gör det är det lugnt. För min självbild är inte så tätt förknippad med hur många som gillar det jag gör. Men vi är tillbaka nästa vecka. Hoppas att vi får sällskap av er då också. Tack och hej!